Hej! Har du tid en stund så ska vi presentera helgens nöjen i paradiset, P-Town. I rikets sal, Acousticum, så tar Johan Glans över scenen ikväll. Och den gudomliga, fantastiska Patrik Ölund gästar ju Järnspisens italienska After Work på fredag. Och på Challenge blir det också After Work som ackompanjeras av Sandra Widman. Och så är det releasefest för den nya skoterfilmen Rough Riders 8. Helgen går även i musikens tecken då Peter Folks världsmusikfestival regerar från fredag till söndag. Programlistan är lång! Bara som ett exempel spelar The Chickpeas Band på fredag. Om du följer länken nedan så kan du se alla akter under helgen. På Havsbadet kan du njuta av Studio 54s Christmas Edition både fredag och lördag. Upplev allt från Jackson 5 till Björn Skifs och Madonna i en medryckande upplevelse. Fullt ös medvetslös på Kalles som har trubadur fredag och lördag och Kalles hälsar kom för fan! Sport då? Jo, vi Bucks Patriots har ju dubbla hemmamatcher i helgen. På lördag är det Brunflo som står för motståndet och på söndag är det Jämtland som ska få smaka på Guds vrede. Vi vill också passa på att hylla Piteå Hockey som går som tåget i Division 1 norra. Är du för lat för att ta dig till LF Arena så kan du alltid surfa in på ptown.se där målvakten Marcus Nyberg lägger upp bilder och anekdoter om laget. På ptown.se så hittar ni mer information om veckans sköna jungfru Linn Backeström. Kårströms kåserier, Fyrklöverns podcast och Sofie Fredrikakas månadskrönika hittar du på ptown.se. Kolla in alla våra inlägg på nyhetsarkivet. Känner du dig lika frälst av ptown.se som vi är? Så tycker vi att du ska gå ut och uppleva Piteå i helgen.